Nu har vi besök från, säger man, Shiloh. Ja, det stämmer bra. Om bandet. The Shiloh kan man säga till och med. The Shiloh till och med. The Shiloh. Den här, jag tänkte på det när man tittade på lite grann om er bakgrund och så när ni gjorde platta. Det var en ganska tuff period det där. Ja, det är ju alltid när man ska pusha sig själv till nya höjder så får man alltid gå igenom vissa saker. Och sådär. Men det var ju vår första debutskiva för det här bandet, Shiloh, och vi valde att producera den själva. Vilket då stod mig också för det kreativa banan och så ska man försöka vara objektiv som producent. Och det var just att gå båda de vägarna och försöka ro båten i land som var det svåra. Liksom. Men hur gör man det? För ni kände knappt varann. Några kände varann. Ja, det är ju bara 18 månader som det här bandet, så att det är inte så länge. Men det är just den processen som man växte ihop också på det sättet. Så att, det är klart att det var knivigt ibland och sådär. Men det är ju också när man pushar varann och utvecklas ihop med, parallellt med varann som man... Men hur upptäckte ni det? Att ni passar ihop för... Ja, det med... Kemin när någonting funkar i ett band, om man förstår, ja. Då kan det bli jag tror stora framför verk. Framförallt märker man det ju när man spelar ihop. När man bara befinner sig i samma rum och bara spelar ihop. Det är då när man känner att det funkar. Och så har ni upptäckt att ni... Ja, precis. Sen handlar det om att funka socialt ihop och allt det andra. Liksom. Men det gör vi också nu. Det är som i köket alltså. Ja. Men just när man har jobbat så intensivt under period och så är liksom plattan klar. Ja. Blir inte någon sån här typ av lite vak? Men vad händer nu? Ja. Eller man andas ut på ett sätt som är... Eller ja, kör det bara på? Ja, det blir ju när man går upp ett nytt kapitel liksom, från vad det är för oss. Att man liksom byter blad i boken. Liksom. Och det vi gör nu har vi inte gjort innan det här med att komma ut och göra mycket intervjuer och träffa folk och få liksom... spela för folk vi inte hade spelat för annars. Så det är ju nytt kapitel i boken. Liksom. En annan grej. Och det är väldigt förlösande också. För när man jobbat så länge och så liksom, stängt in sin egen liten värld, vilket man gör. Det kanske man gör när man lagar mat i kök också på det sättet. Så med ugnen och de andra små sakerna. Så när man stänger in sig så, liksom, 4-5 personer och bara arbetar i flera månader nästan. Och sen så får man komma ut och det är väldigt sådär, oj. Utsläppta på grön. Ja, precis. Men det är väl lite så också med skapandet om man tänker det i köket. Mm. Du har ju gjort flera kokböcker också. Du har en idé och bygger upp det. Jag brukar jämföra det med att föda barn. Man går och väntar, de växer bebisen och kapitlerna blir fler i boken och så. Det är ju som en platta typ. Det roliga, låtarna kommer och sen plötsligt föder man och då är ens baby ute. Man är ganska trött då, eller hur? Vi använder den metaforen också, men ibland känns det lite genusfel att stå och prata om att föda barn när man gör en skiva. Men det ska jag tror man sakta sig för just den referensen som kille. Ja, ja det var skönt att du sa det. Men en förlösande effekt så, som när man öppnar skivan första gången från tryckeriet och man bara känner så här, oj. Ja. Det här är vi liksom. Det är det vackraste du någonsin har sett, eller hur? Ja, det. Ja, jag har ju inga barn. Nej, men det är som att titta på. Vad betyder det då? The Shiloh? The Shiloh, det är... Vi lekte runt när vi skulle skaffa ett namn och tyckte det lät som ett vackert namn som lät lite orientaliskt och annorlunda. Sen så har vi blivit synonymt med det tillståndet där vi skapar vår musik, den när vi är i fas med känslan, när man får till det här lite extra. Gåsutkänslan sådär. Wow. Det är The Shiloh-världen. Det är när ni är inne i ert stim liksom sådär. Precis. Oh, wow, det där var Shiloh. Ja, lite grann. Så det är ett nytt ord liksom. Så. Ja. Det får vi lägga till det i svenska ordlistan. Ja. Mm. Men nu är det spelningar så på gång framöver. Precis, nu spelar vi. Vart närmsta är i Göteborg nästa lördag då vi spelar vår releasefest på stället som heter Parken. Så vi ska fira den här födelsebarnet med nära och kära och kroppens andra. De referenserna som vi kommer fortsätta med nu kring den här plattan, tror jag. Kul att ha det här. Jättekul att vara här. Kul att höra. Kemin, Shiloh. Ja. Detta. Gåshud, är det en sån här lite bra väder? Ja, precis. Fick till det idag med solen där. Lite så, ja.